عليك تون. نيستر علم تا بيرفكتي ايش كدر انا متاك تلا ايش كدر المنتي ايش كتاك تاف دلم ايش كدر هلا مستاك تلم تا الكتريسيتي ايش كدر ام تريفاس ايش كدر ام تا الكتريسيتي ام تا كتا نو بروبلم ايش كان جوناس جوستن ايش كدر هاك تم داستن غراشي سو تا كتا المنتي اي بوت ايش كدر ام تا نو كدر ام تفتل ايش كدر ام تا كون بيرفكتي يا بيرفكتي ميلوس Dar esta harletna, a nos posibles, a la tuna monos para dejarla a la milos. Milos. Esa acta harf talum tam, terum tam milos. Tem da taxi da terum tam milos. Ich gaik da hebt elementus druk da hakte. Staraf tuhlum tas taramilos. Milos, dragovinas taxi. Dragovina taxi. Okay. Hek tala elef talam tas taram ta upil rekordi. Hef tak talam tas ktara. If tu stark tam da dragan, kade laki. As kta hak talam ta upil rekordi, mich ktar belak masa. Taxi. O masashi. Masashi, masashi. After actala na horari. Speciale dragovina horari. Actala metaskta. Eftala molo! Eftala kadala metaskta hakta. Eftaska la meta hakta meta meta doctor Mille. Mintu staram meta dragon pantalon. Eskta hakta maskera. Eskta aftala metu ksa hakta la afta maskera kuto shira kta arvata la metu. Eskta. Okay? Hey, what ram tap tam te kalam ta hospital. Hamburg ist ein schönes Städtchen. An der Strand der Elbe. Fand ihn sei död. Död? Ja. Dragan är död? Ja. Bror? Ja, är bror. Men det är väl inte så farligt. Va? Han var ju ändå bara en i den stora grupp av invandrare som ni utgör i det här landet. Ja. Vad kan jag säga? Vad kan jag göra? Ja, och de var här och frågade efter honom och sen ingen sett honom. Nej, den är stängd, den kontor, gamla kontoret, ja. Ja, han är borta. Jag är kompis. Ja, en kompis. Ja. Men du, vad sa du där? Bröllop. Du skulle på bröllop? Ja. För att de säger att han ska bli bra dragans norr. Kanske imorgon, kanske nästa dag. Då kan du, om du ringer imorgon, så kanske Dragan är frisk igen. Men var är han nu då?
Ja, han har gått till slakt. Ja. Skon, ja. Du finns. Sko är med, ja. Sko är, ja. Och hans byxor. Och hans skjorta, ja. Det var... Mössan, Mössan, ja, men vi har först hade jacka.